Veckan efter midsommar, när nätterna är som ljusast, händer det märkliga saker djupt inne i urskogen, bara 3 mil norr om Stockholm. Blir du nyfiken? Kom till skymningsspelet Huldrans natt. Ett nattligt möte med urskogens väsen. En äventyrlig guidad skogsvandring. Och ett annorlunda skådespel där skogens mystik lockas fram av musik, berättelser och nattens ljus. Låt en unik naturupplevelse i den trollska, ljusa försommarnatten bli en fin start på semestern. Läs mer på huldransnatt.se och beställ biljetter på visitroslagen.se. Välkomna!